med ballonger och saft och en påse mellan öl gömde någon påskrutan.
fill with gladness and love for one another. It's a long, long road from which there is no return. So now while we're on the way, thank you.
Jag tror inte att jag har hört det många, många gånger, men det är första gången jag hörde er lira den här låten. Alltså, det här var den första hit 1976. Jag vet, det är väldigt bra. Absolut, men ni brukar... Alltså, vi pratar Hasse Huss, eller? Ja! Mm. Ja! Ja! The monster himself! Nej, nej. Det var väl inte... Det är ändå efter du kunde ta staffen för. 79. Vi börjar bli så gamla så vi... Tände var väl kanske för? Nej. Nej. Nej, det gick ju för fort. Nej, dancing är för. Ja, det gör jag. Ja, det är klart. Nej, det gör jag. Ja, jag ska. Min kompis skickar bild här. Vingar vill man ju alltid höra, men nej, kanske. jag har myntat ett nytt begrepp. VVV, fast med enkel V. Våga vägra vingar. Ja. Där fick man. Hans on the beach. Hans on the beach. Alltså, vi har ju...